så står jag här på stranden i Tyskland och det är jättevarmt, så jag hade kanske tänkt bada. Men jag är lite osäker på det. Alltså det är fruktansvärt varmt här och det är väldigt fin strand tycker jag. Eller vad tycker ni? Så jag tänkte bara säga att anledningen till att det inte kommit upp någon video överhuvudtaget är för att internet här är jättedåligt. Alltså det går att ladda upp en video, men det tar ungefär 5 timmar. Och jag har problem med att videon klipps bara ner till hälften av videon när jag laddat upp den. Så därför har jag laddat upp den flera gånger men tagit bort den igen. Och det kan inte jag göra så mycket åt. Så att det fick bara bli denna väldigt, väldigt korta videon. Men så fort jag kommer hem så kommer det komma massvis med videor. Men ni får ha det så bra, så ses vi när jag har kommit hem igen. Hej då!